Mina nya lungor ser jag som ett extra liv. För utan dem så hade jag inte levt just nu. Som 18-åring brukar man inte tänka i termer av att man lever på lånad tid. Men Ida Nilsson gör det. Hon lider av den kroniska sjukdomen cystisk fibros. Diagnosen fick Ida när hon bara var 10 månader gammal. I 11-årsåldern blev hon ännu sjukare. Lungorna blev svagare och svagare. Läkarna berättade att hon i framtiden skulle behöva nya lungor från en annan person. Då blev hon rädd och tyckte att tanken var obehaglig. När hon var 15 år blev hon uppskriven på väntelistan. 10 månader senare kom samtalet att det fanns ett par lungor som passade Ida. Efter transplantationen var Ida sjukskriven i 6 månader och hon säger själv att många tror att hon är frisk nu, men att hon vet att hon aldrig blir det. Hennes lungor är friska, men hon säger att hon inte vet om det är någon garanti för att de inte kommer att bli sämre i framtiden. Utan lungorna hade hon inte kunnat ha sitt första sommarjobb utan varit förvisad till att tillbringa en stor del av livet i rullstol. Hon säger att hon ser det som att hon fått extra liv.